Så välkomna hit då till den här pressträffen som ska handla om övergripande temat hot mot demokratin och skydda centrala samhällsfunktioner. Men före det, innan jag går in och talar om det, så ska jag säga några ord om skjutningen i Malmö igår. Som ju förstås var ett avskyvärt brott. Jag vet att Malmöpolisen nu jobbar ju väldigt hårt för att ta reda på vad som har hänt, för att eftersöka gärningsmännen. Alla som har uppgifter som kan leda till gärningsmännens gripande måste medverka till detta. Det är en medborgerlig plikt att hjälpa polisen i de här situationerna. Och jag utgår ifrån att alla gör vad de ska i det avseendet. Jag besökte Malmöpolisen förra veckan. Och det är en väldigt professionell poliskår. De sa då, som går väldigt hårt förstås, de kommer inte att spara några krafter när det gäller att i jakten på de här gärningsmännen. De sa då att det hade varit förhållandevis lugnt under våren, men de sa samtidigt att det här är någonting som kan blåsa upp när som helst. Det kan vara ett bedrägligt lugn, och så visade det sig mycket faktiskt, så visade det sig vara. Det här illustrerar ännu tydligare att vår viktigaste uppgift, det är att vi tar alla åtgärder vi kan för att knäcka den organiserade kriminaliteten. Och då måste man sätta hårt mot de grupper som begår den här typen av gärningar. Det är därför vi har skärpt straffen för så gott som alla grova våldsbrott. Det är därför som vi har skärpt straffen för det grova vapenbrottet, som ju, vilket vi gjorde nu 1 januari. Som ju bara det har lett till att det just nu sitter 100 fler häktade för det grova vapenbrottet än vad det gjorde vid samma tidsperiod förra året. Totalt sett så har vi över 200 fler häktade i år än vad vi hade förra året. Och det är en ganska kraftig ökning. Så många av dem som tidigare kunde gå runt på stan och begå grova brott sitter nu i buren. Det är därför som vi fördubblar på polisutbildningen. Jag kunde ju gå och berätta om ytterligare en polisutbildningsort i Borås. Och vi har ju tidigare beslutat om polisutbildningsort i Malmö. Det är därför vi ökar polisens resurser mer än någon annan regering har gjort på 20 år. Det är därför vi sätter upp fler kameror, övervakningskameror, än vad vi gjort tidigare. Jag såg att just i Malmö nu så är det ytterligare 14 kameror som, är på väg upp faktiskt. Jag fick en fråga innan i morse av TT om man känner hopplöshet i sådana här situationer när det här inträffar. Och då ska jag säga att det gör jag inte alls. Därmed så känner jag stor ilska och stor frustration, men också en väldigt stark motivation kring att det här måste vi se till att vi tar ännu mer åtgärder för att sätta stopp för. Svensk polis ska ha de resurser, de verktyg, den lagstiftning som behövs för att rycka upp den här typen av organiserad kriminalitet med rötterna. Och vi kommer att fortsätta att förstärka både lagstiftning och resurser för att nå dit. Om jag då ska gå över till en annan, delvis annan typ av brottslighet, men ändå som angränsar till den organiserade brottsligheten, så ska jag säga några ord om den brottslighet som förekommer i politiskt extrema miljöer, där vi kommer gå fram med en hel del förslag nu i det kommande. Och politiskt extrema miljöer, det handlar ju om exempelvis olika brott som begås som hotar demokratins och rättsstatens funktioner. I år så är det 100 år sedan demokratin bröt fram i Sverige med upprättandet av ett folkligt styrelseskick och med en allmän och lika rösträtt för både kvinnor och män. Det demokratiska styrelseskicket är ju djupt rotat i Sverige och är stark i vårt land, demokratin. Men det har ändå alltid funnits grupper som aldrig accepterat den. Det har varit såväl högerextrema som vänsterextrema grupper. Det har varit nazister, det har varit kommunister som genom åren gjort försök att just undergräva demokratin. Och i vissa länder, om vi ser tillbaka de här 100 åren, så har man ju också lyckats. Det vet vi ju alla, med förfärande resultat. Nazisterna kastade ut världen i ett världskrig och genomförde historiens värsta folkmord. Och kommunisterna höll Östeuropa i ett järngrepp under hela efterkrigstiden. På senare år så har vi också sett hur islamistiska grupper proklamerat en slags religiös fascism
och med våld och terror försökt ge sig på de demokratiska samhällena. Du får inte göra misstaget att tro att demokratin alltid är säkrad ens i vårt land. Det är tvärtom så att den behöver erövras av varje generation, annars så kommer det till slut att falla. Jag kommer att redogöra för några åtgärder som vi vidtar för att bekämpa våldsbejakande politisk extremism. Men som ni kommer att se så har det också betydelse för det jag talade om nyss, det vill säga den organiserade brottsligheten. Det är förstås inte hela lösningen det jag kommer att komma med nu, men det är dellösningar på en del av de problem som vi har sett framför oss. En sak som vi nu går fram med, det är en utredning för att se till att skärpa straffen för övergrepp i rättssak. Min utgångspunkt är den, och övergrepp i rättssak är som sagt den som till exempel ger sig på vittnen eller målsägande för de som har anmält brott. Min uppfattning är den att den som hotar vittnen eller hotar målsäganden, den hotar också rättsstaten. Och vi kan inte acceptera detta. Vi förbereder därför via en utredning en kraftig straffskärpning för just övergrepp i rättssak. Idag börjar straffskalan på fängelse i 14 dagar. Det är upp till 4 års fängelse idag, men straffskalan börjar på 14 dagar. Vi bör höja det straffet för övergrepp i rättssak så att normalgraden istället av normalgraden så att vi höjer minimistraffet till 1 års fängelse. Förbereder nu ett utredningsdirektiv för att nå dit och kommer att presentera direktiven då inom kort. En annan sak som vi då har jobbat med ganska länge, det är att förbättra ordningen och säkerheten i domstol. Här vet vi att de senaste åren har man ju bland annat byggt ut det här med säkerhetshöjande åtgärder i domstol, till exempel larmbågar för att se till att det inte kommer in vapen eller knivar i domstolen. De investeringarna har man genomfört på flera och fler ställen under hela den här perioden. Men vi kommer då också att gå fram med lagförslag som vi beslutar om imorgon på regeringen. Där vi ytterligare genomför en del lagförändringar. Bland annat så blir det större möjligheter att använda videokonferens eller hänvisa åhörare till sidosal. Och då handlar det om till exempel när det för vittnet eller för målsägaren är väldigt påfrestande att vittna eller att befinna sig i samma lokal så att säga som den åtalade. Det finns idag då möjligheterna att göra detta. Vi utökar de här möjligheterna nu från och med det nya lagförslaget. Vi utökar också möjligheten att utvisa en part eller åhörare alltså från rättssalen när det finns ett hot eller en risk för trakasserier. Vi skärper straffen för brott mot förbudet att fotografera i rättssalen. Vi klargör också att elektroniska utrustning ska vara avstängd eller undanstoppad. Det är ju för att just minska riskerna för till exempel fotografering och så i salen. Dessutom så utökar vi möjligheten att kontrollera det här via säkerhetskontrollerna. Det lagförslaget kommer alltså som sagt imorgon på regeringen. I den utredning jag talade om tidigare, den som ska skärpa straffen för övergrepp i rättssak, där vill vi också se till att se över straffskalan när det gäller mened och skyddande av brottsling. Min uppfattning i det här avseendet är densamma som när det gällde de som hotar vittnen. Det vill säga att den som ljuger i domstolen eller den som skyddar en brottsling, den undergräver också rättsstaten. Och det kan vi heller inte acceptera på det sätt. Det kan vi heller inte acceptera. Idag är straffet böter eller fängelse i högst 1 år. När det gäller skyddande av brottsling och straffskalan när det gäller mened, det är fängelse i högst 6 månader för ringa brott och normalgraden högst 4 år. Det är de straffskalorna som vi vill att vi nu också, den utredningen nu också ser över. Vi har gett Säkerhetspolisen och polisen i uppdrag att intensifiera arbetet med det man kallar för politiskt motiverad brottslighet.
Och de redovisade i mitten av maj ett delresultat eller en del av det arbetet. Och man fördjupar nu sitt samarbete mellan polisen och Säpo. Dels när det gäller de gemensamma hotbildsanalyserna och vilka strategier man använder. Men också, som det står längst ner, en gemensam aktionsgrupp för effektiv utredning och lagföring av strategiska personer. Vilket handlar helt enkelt om att man inriktar sig på de som är allra mest aktiva i de här kretsarna vi pratar om. Och då pratar vi om politiskt motiverad brottslighet. Högerextrema grupper, vänsterextrema grupper, också förstås den islamistiska gruppen. Men just i det här avseendet så är det då framförallt vänster- och högerextrema grupper som vi talar om. Här ska man ju säga också att personfrågorna ska man inte underskatta här också. Det var ingen tillfällighet att vi att vi utsåg chefen för säkerhetspolisen till rikspolischef och motsvarande att en regionpolischef gick in och blev chef för säkerhetspolisen. Då säkrar man också så att säga på allra högsta ledningen det samarbetet mellan Säpo och polisen som vi anser måste ska fördjupas. De sitter så att säga på en gemensam kunskapsbas i högsta ledningen. Vi går fram med lagförslaget om stärkt skydd för blåljusverksamhet. Det här är Anders Perklevs utredning, alltså riksåklagaren för detta. Riksåklagarens utredning som vi då går fram med. Ett nytt brott där vi fängelseskalan skärps till att, eller där straffskalan blir då fängelse i högst 4 år. Och när det gäller grovt brott lägst 2 år, högst 18 år eller polistid. Det här är till exempel de situationer när man angriper polis, ambulans eller räddningstjänst i exempelvis en utryckningsverksamhet eller utryckningssituation. Det kan vi naturligtvis inte acceptera och straffskalorna idag är alldeles för låga. Han föreslog då ett särskilt brott som kallas för blåljussabotage. Det omfattar inte bara personalen, det omfattar också fordon till exempel om man ger sig på dem. Det omfattar polishästar, polishundar, samma sak, alltså egendomen också som polisen har. Där går vi då också fram med det förslaget. Det finns då också i det förslaget fanns också att man skulle ha en straffskärpningsgrund för andra yrkesgrupper. Sjukvårdspersonal till exempel, journalister men också andra yrkesgrupper. Och det har fått rätt stark remisskritik från sina håll. Det är så brottet är konstruerat så att säga, den här straffskärpningsgrunden. Men också gränsdragningsproblem. Så där har vi sagt att det där måste vi vidareutreda innan vi kan gå vidare med det. Vi har också fått ett tillkännagivande från riksdagen som vill se en annan typ av lagteknisk konstruktion för det. Men det spelar ingen roll i sak. Själva inriktningen är densamma. Vi måste skärpa det straffrättsliga skyddet också för de här situationerna när till exempel sjukvårdspersonal hotas på sjukhusen eller journalister i sin yrkesutövning. Och där kommer vi att gå vidare med att som sagt vidareutreda det för att få det på plats också. Vi skärper straffen också för det grova våldet och hot mot tjänstemän eller tjänsteman. Tjänsteman som ju då, och det definieras, en tjänsteman i det här fallet definieras ju av, som en person som ägnar sig åt myndighetsutövning. Och där vill vi då höja straffet till 1 års fängelse. Vi fördubblar därmed minimistraffet för grovt våld eller hot mot tjänsteman från 6 månader som det är idag till 1 års fängelse. Där kommer också punkten som jag säger, förbättra skydd för sjukvård, lärare. Journalister kommer att vidareutredas. Det var det jag nämnde alldeles tidigare. I samband med demonstrationerna från de här högerextrema grupperna i höstas så väcktes också förslag om en rad lagstiftningsåtgärder som vi borde inrikta när det gäller framförallt mot de grupperna, de högerextrema grupperna. Ett av de förslagen som vi då nu går vidare med och ska tillsätta en utredning kring, det är just definitionen och
gränsdragningar kring hets mot folkgrupp. Det här gäller till exempel de symboler som man har använt sig utav, de här nazisterna. Alltså tyrrunan och andra symboler man har använt sig av. Hur ska gränsdragningar kring vad som är hets mot folkgrupp egentligen definieras? Och den där är vi nu framme med direktiv till en sån utredning som vi då också kommer att tillsätta inom kort. Och där man då ser över, som sagt, gränsdragningen när det gäller det här brottet och också de här rasistiska symbolerna. Förtroendevalda. Vi har sett en ökning utav hot och våld och trakasserier mot förtroendevalda i olika avseenden. Det här har, och nu så den senaste mätningen, så visar sig att var fjärde förtroendevald då hade utsatts för trakasserier, hot eller våld i samband med sitt politiska förtroendeuppdrag. Och det är samma sak här, när man ger sig på förtroendevalda, då ger man sig också i viss mening på det demokratiska systemet. Vi har sett exempel på där till exempel där företrädare helt enkelt inte har kunnat vara kvar i sitt jobb. Vi har kommunalråd som har fått sluta, men vi också på lägre kommunala uppdrag som har fått sluta därför att de helt enkelt inte vågar vara kvar längre i sitt uppdrag. Och för det där fortsätta och vi inte går på det, då kommer det naturligtvis i sin förlängning att leda till att det blir svårare att rekrytera folk till politiska uppdrag. Vi vill då gå vidare med en utredning som fanns, det här utreddes av den förra socialdemokratiska regeringen 2005-2006. När den borgerliga regeringen tillträdde så la man det där i papperskorgen, ska jag säga. Man ville inte gå vidare med det. Och man skrev av alltihop 2010. Men nu finns det då, menar vi, en starka skäl för att ta upp den här frågan igen. Där man ska se särskilt strängt på när man hotar eller utsätter någon förtroendevald för våld. Dessutom vill vi också fånga in närstående till de personerna. Då är det viktigt att det är inte personen i sig vi skyddar med detta, utan det är funktionen i det demokratiska systemet som därmed får ett utökat straffrättsligt skydd. Och där kommer vi att remittera en utredning nu bara inom kort, om någon vecka, kring detta. Så, det var de förslagen som då ligger på bordet. Allra sist så vill jag då säga att det är naturligtvis så att det är väldigt stora värden som står på spel. Vi har den organiserade kriminaliteten som hela tiden gör sig påmind. Men vi har också de här grupperna från vänsterextremt håll, från högerextremt håll, från annat religiöst extremt håll. Som så att säga gör att vi hela tiden måste flytta fram positionerna när det gäller både lagstiftning och resurser och hur polisen verkar. Men med de här förslagen, ja, då tror vi att vi kommer i alla fall en bit på den vägen. Slut. Frågor? Då ingår ju som jag står polis, ambulans och räddningstjänst. Men det har ju även varit andra yrkesgrupper som har önskat att de också ska få vara med, som ordningsvakter till exempel, som också tar ett stort ansvar när det gäller tryggheten. Hur blir det med det? Ja, vi, som jag sa, så kommer vi att få vidareutreda de övriga yrkesgrupperna, för att vi har sett att det har funnits rätt stark remisskritik i den delen. Men när det gäller rena utryckningssituationer, då täcker vi ju in de fallen också, så att säga. Ja, bra. Då bryter vi för enskilda, eller? Var det någon mer i plenum? Separat. Vi kan ta enskilda, ja.